investeringar. Ordet går först till statsrådet Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, Lorena Delgado Varas har frågat mig när vi ska säkra att AP-fondernas investeringar är hållbara och följer Parisavtalet och våra miljö- och klimatmål och vilka konsekvenser det blir när vi investerar i miljöförstörande verksamheter. Lorena Delgado Varas har också frågat mig hur vi ska säkerställa att folks sparande i banker inte går till miljöförstörande verksamhet och att det följer Parisavtalet och våra miljö- och klimatmål och vilka konsekvenser det blir för bankerna när detta inte följs. Regeringen driver en ambitiös politik för att främja hållbara finansmarknader. När det gäller AP-fonderna så ställer lagen sedan den 1 januari 2019 högre krav på första till fjärde AP-fonderna att agera föredömligt utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Tidigare uttrycktes det bara i förarbetena att AP-fonderna skulle ta hänsyn till miljö och etik i placeringsverksamheten. Så med det nya lagkravet så har styrningen av hållbarhetsfrågor i förvaltningen moderniserats och skärpts. Särskild vikt ska fästas vid hur en hållbar utveckling kan främjas och att investeringar av våra pensionspengar ska vara i linje med de internationella konventioner som Sverige har skrivit under. I årets utvärdering kan vi som ett resultat av detta bland annat konstatera att AP-fonderna vidareutvecklat sin koldioxidrapportering till att även omfatta hur stor del av årets förändring i koldioxidintensitet som kommer från att fonderna har ändrat sin portföljmix och hur stor del som kommer från minskade utsläpp från bolagen i portföljen. Flera AP-fonder har även förtydligat sina strategier kring Parisavtalet och samtliga fonder arbetar kontinuerligt för att sänka koldioxidavtrycket i sina portföljer. Första AP-fonden har även beslutat att helt avinvestera i bolag med fossil verksamhet. Att även sjunde AP-fonden ska omfattas av det nya hållbarhetskravet som gäller första till fjärde AP-fonderna har föreslagits i en promemoria som har remitterats. Den frågan bereds nu inom regeringskansliet. Regeringen ser positivt på det arbete som AP-fonderna och det gemensamma etikrådet bedriver för att integrera hållbarhetsfrågor i förvaltningen. Det ligger i linje med första till fjärde AP-fondernas nya mål om föredömlig förvaltning. I utvärderingen av AP-fondernas verksamhet till och med 2020, som lämnades till riksdagen senast den 1 juni 2021, ska även de nya placeringsreglerna utvärderas med avseende på om placeringar i fossil energi minskar. Det är naturligtvis inte bara AP-fonderna som behöver bidra för att vi ska lyckas med omställningen till en hållbar realekonomi, utan även vårt sparande i fonder och banker utgör en viktig del i omställningen. I detta sammanhang vill jag poängtera vikten av internationellt samarbete. Särskilt EU-arbetet spelar en viktig roll, då en stor del av de finansiella regelverken är harmoniserade inom EU, inte minst på bankområdet. Ett konkret resultat av EU-arbetet där Sverige har varit ett av de mest pådrivande länderna är lagkraven på vilken information som förvaltare och finansiella rådgivare måste ge om hur man integrerar hållbarhet i verksamheten. Kraven kommer att förbättra hållbarhetsinformationen men också göra den enklare att jämföra mellan olika förvaltare och rådgivare. De nya kraven kommer att tillämpas från första kvartalet 2021. Därtill antog EU i juni 2019 ändringar i bankernas redovisningskrav som innebär att alla större banker som är noterade på en handelsplats från och med 2022 kommer att behöva redovisa sina hållbarhetsrisker. Ett annat viktigt framsteg är den gemensamma taxonomin som EU har arbetat fram. Taxonomin kommer att göra det enklare att identifiera och jämföra miljömässigt hållbara investeringar. Regeringen har dessutom vidtagit flera åtgärder nationellt för att påskynda utvecklingen till en hållbar finansmarknad i Sverige. En särskilt viktig åtgärd i detta sammanhang är att Finansinspektionen ska arbeta för att det finansiella systemet bidrar till en hållbar utveckling. Regeringen gav så sent som i april i år Finansinspektionen ett nytt uppdrag att följa upp finansmarknadsaktörernas klimatrapportering och hur lån och investeringar förhåller sig till Parisavtalets 1,5-gradersmål. Regeringen ger även projektstöd till det kompetenscenter för hållbar finansiering som har till uppgift att bidra till utvecklingen av en hållbar finansmarknad internationellt, Stockholm Sustainable Finance Center. Enligt Finansinspektionen har svenska banker lagt mer resurser på hållbarhet de senaste åren, men det finns utrymme för förbättringar både avseende rapportering och integrering av hållbarhet i verksamheten. Då det kan vara svårt att bedöma en investeringspåverkan på möjligheten till en hållbar utveckling har såväl transparens som regelverk viktiga roller att spela. Det nya uppdraget till Finansinspektionen kommer förhoppningsvis att bidra till förbättringar på dessa områden och ge ett viktigt underlag för framtida arbete. För vi kommer att behöva göra mer. Utsläppen minskar inte i den takt de måste för att vi ska nå våra klimatåtaganden. Klimatförändringen utgör en betydande risk, också för ekonomin och det finansiella systemet. Regeringen fortsätter att arbeta för att det finansiella systemet ska bidra till en hållbar utveckling. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod.
Tack, fru talman. När ministern beskriver den politik som man bedriver för att främja hållbara marknader så förvånas jag av passiviteten. Ja, man ändrade lagen januari 2019 för att första till fjärde AP-fonderna skulle agera föredömligt utifrån hållbarhetsperspektiv. Men ändringarna är inte tydliga nog. Ändringarna kommer inte att leda till Parisavtalets mål. För sanningen är att man överordnar avkastningsmålen. Över människa, över miljön, över klimatet, och då kommer inte det här gå ihop. Vi kommer inte nå Parisavtalets mål om vi inte vågar utmana, om vi inte vågar kräva att människa, miljö och klimat likställs mål om avkastning. Eftersom regeringen valde att inte ställa tydliga krav så har AP-fonderna fortsatt investera i fossila verksamheter. Ja, första AP-fonden har nu tagit beslut om att avinvestera bolag med fossil verksamhet, men det efter framförd kritik. Sanningen är att vi är mitt i brinnande klimatkris, där användningen av fossila bränslen är största orsaken till utsläppen av växthusgaser. Mitt i allt det här så väljer AP-fonderna att använda våra pengar till att investera i klimatfientliga verksamheter. Det är inte småsummor vi pratar om. Över 16 miljarder gick till fossila företag. Det här var innan första AP-fonden tog sitt beslut. I Naturskyddsföreningens rapport från januari så beskriver de att om samtliga fossila reserver som tillhör de 89 fossila bolag som första till fjärde AP-fonderna har investeringar i skulle förbrännas så skulle 185 miljarder ton växthusgaser släppas ut. Nu är det så att andra, tredje och fjärde AP-fonderna behåller fossila investeringar och menar på att de ska påverka bolagen att minska utsläppen. Men många av dessa bolag har som affärsmodell att producera fossila bränslen. Hur ska det gå till? Hur ska det gå till fort nog? Varför ta så många extra steg när vi redan bestämt att följa Parisavtalet? Varför inte göra arbetet enklare för de bolag som investerar våra gemensamma pengar? Varför inte inse och tydligt visa att fossil verksamhet inte är långsiktigt? Varför inte vara tydlig med resterande AP-fonder? Nu nämnde du promemorien som har skickats in. Men jag tror faktiskt att man kan vara mycket, mycket mer tydlig än att lämna över ansvaret till AP-fonderna själva. Vi från Vänsterpartiet föreslog bland annat att AP-fonderna inte ska göra några nyinvesteringar i kol, olja eller fossilgas. Att AP-fonderna ska avveckla befintliga investeringar i fossilindustrin inom 5 år. Och att samtliga AP-fonder ska ha kvantitativa mål för investeringar i förnybar energi. Jag tror att i den här frågan så krävs det tydlighet. Det har vi sett både i klimatfrågan och mänskliga rättighetsfrågan. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack Lorena Delgado Varas för en väldigt bra fråga. Jag är väldigt glad att ledamoten ställer den här frågan, för att är det något område där den regering som jag företräder har gjort enormt stor skillnad så är det på finansmarknadsområdet. Ingen regering någonsin i Sveriges historia har varit ens i närheten av att göra så mycket som den här regeringen har gjort för en hållbar finansmarknad. Och det är inte för inte som Sverige nu har ett världsrykte just när det gäller att vara ledande i omställningen av finansmarknaden till hållbarhet. Våra representanter från regering och från myndigheter deltar nu i arbete runt om i hela världen för att dela med oss av våra erfarenheter över hur vi har kunnat komma så långt på så kort tid i att ställa om finansmarknaden. Och det pågår nu en enormt snabb omställning av finansmarknaden, både de offentliga AP-fonderna och andra pensionsfonder, men också det privata kapitalet. Och det sker inte för inte, utan det sker på grund av alla de beslut som den här regeringen har fattat. Det är ju, tycker jag, väldigt farligt att göra som Lorena Delgado Varas gör i interpellationen och i sin replik nu. Att sätta avkastning mot hållbarhet. Att säga att det är ett val som vi måste göra. Antingen så ska vi investera pengarna hållbart, eller så ska vi få en avkastning till våra pensionärer. Nuvarande pensionärer och framtida pensionärer. Jag ser det verkligen inte så. Jag ser det precis tvärtom.
Det är bara genom att vi får en ökad hållbarhet i förvaltningen som vi kommer kunna ha en avkastning i framtiden. Och det är genom de hållbara investeringarna som svenska pensionärer kommer att komma bäst ut och få högsta möjliga pensioner i framtiden. Och därför tycker jag att det är en grundläggande felaktighet att säga att det är ett val vi måste göra. Tvärtom. Så vill jag säga att hade inte regeringen gjort det här gedigna arbetet, hade vi inte fått så mycket att hända på så kort tid, så hade vi riskerat framtida pensionärers avkastning, de pensioner som vi alla ska leva på i framtiden. Det är också en missuppfattning i Lorena Delgado Varas resonemang, det vill säga att de pengar som nu ligger i fossila bränslen i AP-fonderna bygger på aktiva investeringar nu. Det som har hänt är att det samlade kapitalet har växt totalt sett väldigt kraftigt, vilket ju är positivt för framtida och nuvarande pensionärer. Men det har också gjort att de små fossila delarna också har växt i samband med det. Så det är inte så att det är på grund av direktinvesteringar som det ligger pengar i fossila bränslen. Utan det är viktigt att konstatera att de AP-fonder som svenska folket tillsammans har omfattar 1800 miljarder kronor. Det är ett enormt kapital. De pengar som Lorena Delgado Varas pratar om är alltså mindre än 1% av det kapitalet. Därmed inte på något sätt sagt att vi är nöjda eller att vi tycker att det är tillräckligt. Det har skett en enorm förbättring och det kommer att fortsätta behöva ske en enorm förbättring. Självklart ska vi se till så att vi investerar vårt kapital i linje med de avtal som Sverige har skrivit under. Och det är precis det som den lagstiftning vi fick på plats den 1 januari 2019 säger. Det är precis det. Vi ska investera vårt kapital föredömligt. Vi ska investera vårt kapital i linje med de avtal Sverige har skrivit under. Till exempel Agenda 2030, till exempel Parisavtalet. Och det är nu också en omställning som sker i rasande snabb takt. Jag tycker att det är lite svårsmält att Lorena Delgado Varas redan nu kan bestämma om vi kommer att nå Parisavtalet eller inte och om svenska folkets kapital ligger i linje med Parisavtalet. Just för att det är nu en väldigt snabb omställningsprocess som sker. Och vi har ju bestämt att vi ska göra en utvärdering av investeringarna som ska göras 2020 och levereras till riksdagen 2021. Då kommer vi att ha ett bättre underlag. Då kommer vi verkligen kunna se hur snabbt förändringen går. Och jag tycker att Lorena Delgado Varas också kanske ska vänta med sin utvärdering tills vi har gjort den officiella utvärderingen och kan se hur snabbt utvecklingen går. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag vill korrigera någonting som ministern sa. Jag har inte sagt att miljö, klimat och människa ska gå före avkastningen, utan att de ska likställas. Och det kan man fundera på hur... Vad det ger för resultat. Det kommer ju självklart ge det resultatet att pensionärerna får den avkastningen de behöver för sina pensioner. Samtidigt som vi respekterar människa, miljö och klimat. Det kommer naturligtvis leda till förnybara investeringar och investeringar som respekterar mänskliga rättigheter. Och det kommer ju stoppa investeringarna som går till sådana verksamheter som vi inte vill ha. Vidare så menar ministern att ingen regering har gjort så mycket. Men samtidigt så kan man ju säga att den information och den kunskap som finns i den här tiden är så pass stor. Och forskningen visar så tydligt att vi behöver ta väldigt tydliga steg. Så sanningen är faktiskt att jag förväntar mig mer av den här regeringen än vad jag har förväntat mig av tidigare högerregeringen. Men en sak som upprör mig när vi pratar klimat, omställning och investeringar är avsaknande av insikt eller osynliggörande av vad som händer runt dessa investeringar. Ministern nämnde bland annat att det inte är så stor summa som går till de här fossila investeringarna. Men sanningen är att den här inte så stora summan betyder väldigt mycket på de områden där de investeringarna utförs. Det drabbar lokalbefolkningen väldigt hårt. Det som vi redovisar som miljarder eller miljoner på papper här innebär sjukdom, fattigdom och död där. När jag skrev den här interpellationen så var det efter att jag hade läst nyheten om företaget Nornickel i Sibirien. Då hade de släppt ut 20 000 liter diesel i vattentäkter som var länkade till Karahavet och drabbade större markområden.
Det här hotade beståndet av fisk, fåglar och renar väster om Takhmir. Vilket innebar en stor oro för urfolken som är beroende av renarna för sin försörjning. Nornickel var redan en av de stora utsläpparna i Ryssland. De är ökända för sina miljöförstörande verksamheter. Och trots det så väljer Sjunde AP-fonden och flera av storbankerna att investera på dem. I Naturskyddsföreningens rapport från januari kan vi läsa mer om flera investeringar som bidragit till stor ohälsa hos lokalbefolkningen. Som till exempel Sasol i Sydafrika, största enskilda enheten som släpper ut mest växthusgaser i världen. Och där lokalbefolkningen blir sjuka och dör i förtid på grund av vatten- och luftföroreningar. Liknande exempel finns från Asien och Latinamerika. Och jag tror att det är viktigt att inte förminska den förstörelse och den ohälsa som drabbar lokalbefolkningen där de här investeringarna finns. Det kan vara en siffra på pappret, men för dem innebär det liv och död. Skillnaden mellan liv och död. Dessutom så fortsätter fonden att placera pengar i skatteparadis. Det är pengar som kan kopplas till miljöförstörande verksamheter. Och där har vi ju verkligen ingen insyn. Där menar vi som Vänsterpartiet att AP-fonderna helt enkelt inte ska investera i bolag som använder skatteparadis för att undgå beskattning. Tack. Tack för det. Ordet går då till statsrådet Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Ja, som sagt, det är mindre än 1% idag av AP-fondernas kapital som går till den här typen av investeringar som Lorena Delgado Varas nämner. Och de investeringarna kommer ju av att man har investerat i breda, världsomfattande indexfonder framför allt. Och inte att man har valt ut de här bolagen och gjort investeringar direkt i dem. Men jag tror att Lorena Delgado Varas kanske missade att jag inte heller säger att det här är någon slags slutgräns. Att vi härmed har kommit fram. Utan vi behöver fortsätta arbeta helt klart med att ställa om både det privata kapitalet i hållbarhet men också det offentliga kapitalet. Däremot så slår ju Lorena Delgado Varas in en öppen dörr när hon vill att avkastning ska likställas med miljökrav. För det är precis det som vi har gjort i lagstiftningen. Vi har sagt att fonderna ska investeras föredömligt och de ska samtidigt ge avkastning. De ska investeras i enlighet med de internationella konventioner som Sverige har skrivit under. Men de ska också ge en bra pensioner till framtida och nuvarande pensionärer. Men det är ju viktigt att vi som från politiskt håll gör allt vi kan för att ställa om investeringarna så att de går till det som är hållbart. Till exempel av de skäl som Lorena Delgado Varas nämner. Vi vill ju inte heller att vårt offentliga kapital ska ge miljöförstöring i andra länder eller förstöra möjligheten för lokalbefolkningen. Och det är ju därför som vi också har gjort så många och så stora insatser under hela den tid som jag har suttit i regeringen och varit finansmarknadsminister. Det första vi gjorde var att slå fast en helt ny målsättning. Att det finansiella systemet och finanspolitiken ska bidra till en hållbar utveckling. Ett sådant mål har aldrig tidigare funnits i svensk politisk historia. Och det är det mål som nu våra myndigheter arbetar efter. Se till så att det finansiella systemet bidrar till en hållbar utveckling. Vi drev också igenom en världsunik lagstiftning där Sverige var bland de första länderna i världen om information till oss investerare. Hur fondförvaltare applicerar hållbarhetsredovisning och hållbarhetsarbete på sina portföljer så att vi just skulle kunna fatta beslut om att välja den mest hållbara inriktningen för våra pengar. Vi har bett det internationella miljömärket Svanen, Nordiska Svanen, att också Svanenmärka fonder. Så där kan nu den som vill investera sina pengar på ett hållbart sätt välja ut de bästa fonderna som nu också är opartiskt granskade. Man har lyft upp dem som faktiskt är absolut bäst på marknaden. Vi har främjat marknaden för gröna obligationer som växer enormt snabbt i Sverige, som också är en viktig del av den gröna finansmarknaden. Där Sverige faktiskt sticker ut internationellt genom att vara bland de länder som har den absolut största utgivningen av gröna obligationer. Som ju då är lån för att genomföra gröna investeringar i vårt land. Och så sent som i tisdags, i förrgår, så gav Sverige ut sin första gröna statliga obligation. Omfattar 20 miljarder kronor. Den var övertecknad 2 gånger om, så det fanns ett stort intresse av att köpa den här obligationen. Och det gav en extremt förmånlig ränta. Så att Sverige betalar i princip ingen ränta alls på de pengar som vi lånar för att göra gröna investeringar även ifrån staten.
Vi har också ställt höga krav på premiepensionssystemet. Att för att ens kunna komma in och erbjuda sina tjänster till svenska pensionssparare så måste man ha en hållbarhetsaspekt i sin förvaltning. Och nu håller också sjunde AP-fonden på att omfattas av det mål som vi har satt upp för de övriga AP-fonderna. Punkt efter punkt, steg för steg, så ställer vi om den finansmarknaden till en grön inriktning. Och det märks. Det händer otroligt mycket. Det är en fruktansvärt snabb omställning som nu sker i Sverige och där vi faktiskt är ett land som sticker ut genom att nu ta stora steg mot att investeringarna som vi gör nu faktiskt går till att vi ska bli ett hållbart samhälle och vara en del av en hållbar värld. Så jag är oerhört stolt över det arbete som jag har gjort och det vi har åstadkommit så här långt. Självklart finns det mer att göra och självklart kommer jag att fortsätta arbeta varje dag som jag är finansmarknadsminister för att vi ska få bort de fossila investeringarna och för att vi ska investera i det som är hållbart för framtiden. Men det tar tid att ställa om den stormarknaden. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Lorena Delgado Vara, Vänsterpartiet. Varsågod. Mm. Tack fru talman, tack ministern. För det första så menar jag att föredömligt är inte samma sak som att likställa, men jag vill också passa på att lyfta det problem som finns i att vi lägger ansvaret hos individen på våra statliga investeringar. Jag tror att det är jätteviktigt att regeringen i det här fallet pekar med hela handen. Men vi ser ju att utsläppen inte minskar i den takt som de borde göra för att vi ska kunna hålla oss inom de hållbara ramarna. Sverige och andra industrialiserade länder har större ansvar i hur klimatet ser ut idag. Vi kan inte avsäga oss det historiska ansvaret eller det koloniala ansvaret. Därför är det extra viktigt att vi tar riktigt stort ansvar i det här. Vi borde gå före och minska våra utsläpp snabbare än utvecklingsländerna som behöver utrymme för utveckling. Finansmarknaden har en central roll när det gäller att styra om investeringar till hållbara verksamheter och se till att vi uppnår målen i Parisavtalen. Jag tror att fler aktörer i finansmarknaden börjat inse att det finns stora risker med investeringar i fossila bränslen. Men det vore bra om regeringen tydliggör detta så slipper finansinstituten oroa sig i onödan när de investerar. Slutligen vill jag säga att när samhället nu startar upp efter corona så måste det vara en omstart som räddar klimatet och respekterar mänskliga rättigheter. Våra pengar måste vara en del i lösningen av det här. Det är dags att alla AP-fonder och finansmarknaden drar sig ur fossila investeringar och att regeringen noga följer upp att de lever upp till Parisavtalet. Med det sagt så vill jag säga stoppa Preemraff, stoppa statliga investeringar i klimatfientliga verksamheter och implementera Parisavtalet fullt ut tydligt. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till statsrådet Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack fru talman. Självklart ligger inte hela ansvaret hos individen. Men självklart kan vi också göra vår del av att investera våra pengar på ett bra sätt som faktiskt leder till positiva investeringar för framtiden. Och det är viktigt att komma ihåg i det här sammanhanget att de investeringar vi gör idag avgör vilken framtid vi får imorgon och om 10 år. Och därför så ligger vi på så otroligt intensivt från regeringens sida för att just styra över till de hållbara investeringarna. Och det är glädjande, som jag hoppas att Lorena Delgado Varas också kan glädjas åt, är att det ger enormt tydlig effekt. Och vi kan se det. Första året som vi har den nya lagstiftningen kring AP-fonderna så har man gjort en utvärdering kring koldioxidintensiteten, alltså det koldioxidavtryck som man har från fonderna. Och när man tittar på avtrycket som totalt koldioxidutsläpp för de aktieportföljerna som man har så minskade det med 9% på ett år. 9% på ett enda år. Och det är då bara första året som den här lagstiftningen var på plats. Och det är ju en högre takt än de bedömarna gör av hur snabbt vi måste minska utsläppen i Sverige för att vi ska kunna nå våra målsättningar och våra klimatmål. Även i samhället i stort så kan vi se att den gröna politiken som vi har genomdrivit ger effekt. Den ger stor effekt. Första kvartalet i år, januari till mars, så minskade utsläppen med 8,1% i Sverige, trots att ekonomin växte. Mycket beroende på att vi har sett till att ha betalt för de utsläpp som man gör från värme- och elsektorn. Vi driver på enormt hårt. Vi har gjort mycket. Vi har väldigt många förslag som vi nu håller på att genomföra. Vi kommer att arbeta stenhårt tills alla investeringar i vårt samhälle är hållbara
Vi är ledande när det gäller att nå Parisavtalet. De globala miljörörelserna har för tredje året i rad satt Sverige i topp när det gäller alla länder just klimatinsatser och klimatpolitik. Så att vi tycker att det här är en viktig fråga. Jag hoppas att Lorena Delgado Varas fortsätter att ställa frågor om det här, för det här är ett område som jag gärna pratar om och där jag är väldigt stolt över det vi har åstadkommit. Ingen regering har någonsin gjort så mycket för en grön finansmarknad som min. Tack. Tack för det. Och debatten med anledning av interpellation 443 av Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet, om hållbara investeringar är därmed avslutad. Kammaren övergår då till att debattera svaret från statsrådet Peter Eriksson, Miljöpartiet, på interpellation 434 av Mikael Oscarsson, Kristdemokrat.